Hej och välkomna till Försnack. Idag kommer vi gästas av Tilde Byström som spelar för Copenhagen Flames. Tävlat länge på scenen, gör diverse projekt och insatser för damscenen som vi ska prata mycket om idag. Hur är läget med dig, Tilde? Det är bara bra, bara kul. Ja, det är tidig förmiddag här, men hur brukar dina rutiner se ut? När brukar du gå upp på morgonen? Jag brukar ändå gå upp. Jag har ju två hundar, så jag brukar ändå gå upp hyfsat tidigt, typ vid 9-tiden. Och då är rutinen att alltid gå ut med dem då såklart först. Sen typ träna, sen lite tid för annat och sen så har jag prack varje dag i princip klockan 18 till 22 då. Ja, det är någonting som är väldigt kul med dig, för du är väldigt fysiskt aktiv också. Så att du liksom gymmar och går ut med hund och ja. Det känns som att du lever mycket runt kanske helheten som en e-sportare också. Ja, alltså jag tycker det ger jättemycket att faktiskt vara fysiskt aktiv. För man mår ju bra och då spelar man ju även bra. Så. Ja, precis. Nej, men det är verkligen också för det mentala kan tänka mig. Ni som börjar tävla mycket nu under året. Det gäller ju också att kunna bearbeta vinst om förlust. Yes. Hur är det? Liksom, hur brukar du gå ut kanske efter en match? Är det olika hur du liksom bearbetar en vinst eller liksom en förlustmatch? Så? Ja, alltså det är lite olika. Vinster känns ju alltid som att det är ju lättast att bearbeta dem. Men det är lite olika. Ibland så känner jag mer så här att under förluster så känner jag mera så här motivation. Okej, nu vi måste jobba ännu hårdare. Men sen såklart om man förlorar någon match och man känner att man verkligen borde vunnit, så kan det ta lite hårdare. Och det är en levande situation just nu. Den är ju ganska häftig, alltså. Du bor ju med tre andra gamers, ja. Som också spelar liksom i olika lag. Hur mycket hjälper det här dig liksom, så att det liksom kanske kunde kunna bearbeta en förlust eller kunna liksom ta dig framåt som e-sportare? Ja, alltså jag har ju väldigt mycket människor liksom omkring mig som finns där för mig, som liksom efter en förlust kan de säga liksom, få komma med saker som, hur ska man säga, men antingen föreslå ett spel eller något annat som man kan göra tillsammans, eller ja, det är mycket support i alla fall i vänkretsen. Ja, det är ju väldigt viktigt. Så att också att man kanske kan tänka och diskutera andra saker som inte kanske berör e-sporten, utan mer bara ja. Slappna av. Jag hade ju min brorsa bredvid mig typ hela min karriär. Han spelade inte ens samma spel. men för mig var det alltid så här skönt. Man hade alltid någon liksom att ja, sätta sig i samma rum och kanske bara komma ifrån CS en stund. Det känns ju ändå som att det är viktigt. Ja, absolut. Absolut. Ja, om man pratar om Tilde Byström, alltså början, e-sport gaming, är det CS som du börjar med och när börjar ditt spelande? Ja, alltså jag började ju spela 2016. Innan dess var jag helt så här, hade typ knappt rört en dator egentligen. Tänkte att spel var ganska nördigt egentligen. Mm. De här vanliga förutfattade meningarna man har tyvärr. Men började 2016 för att min lillebror i princip tvingade mig att testa CS, och liksom sekunden jag testade så blev jag verkligen så här inne i det direkt typ. Och vad är det som gör att CS är sånt spel som man bara fastnar för enligt dig själv? Jag tror det har mycket att göra med att det är ett ganska simpelt spel i grunden, för att jag är väldigt så här, jag har dåligt tålamod när det gäller att om inte jag är bra på någonting direkt, då försvinner det ganska snabbt liksom. Ja, förstår. Men sen så blir det ju så liksom, det blir så komplicerat i och med hur bättre man blir liksom. Så det är ett simpelt spel, men det blir komplicerat med liksom alla aspekter, eller vad man ska säga. Ja, när man börjar spela kanske lite mer så här, men man förstår hur man kanske siktar och skjuter. Men vad känner du själv liksom att du haft som mest utveckling inom just CS? Är det några speciella delar som du känner sig, men det här är någonting som jag har gjort bättre de senaste åren? Ja, mer att tänka liksom, hur ska man säga, alltså reaktioner, hur jag reagerar på olika information och vad jag vet om spelet och kommunikation och allt sånt. Jag blir ju bättre på det hela tiden, och jag funkar så. Jag trodde ju att jag var så här skitbra för ett år sedan, men nu när jag kollar tillbaka så tänker jag okej, nej, det var jag verkligen inte. Och så kommer jag förmodligen tänka om ett halvår också och om ett år liksom. Så
man förbättrar sig verkligen hela tiden. Men det är ju det här liksom game sense, att reagera på info och vad man ser på mappen och kills och allt sånt liksom. Ja, och det häftiga är ju liksom, det är ju ett lagspel och det gäller ju liksom hitta varandra och vi kommer komma in mer på damscenen sen. Men du blev ju också intresserad av liksom det här med streaming och kanske börja casta. Kände du att det liksom var någonting som naturligt kom innan du ville satsa på CS, eller var det liksom ungefär samma situation som du också Alltså, hittade det? jag skulle säga att det alltid varit mitt mål att alltså, bli superbra i CS. Och sen har väl streaming och casting kommit liksom på sidan av, som jag hittat som är liksom superkul. För att jag tycker om allting som har med CS att göra, så då har det liksom bara kommit på sidan av och blivit, ja, men en extra rolig grej helt enkelt. Men det har alltid varit liksom CS, att uppnå någonting inom det, som har varit liksom grundmålet. Ja, och som caster, det är också så här, någonting som jag verkligen uppskattade när man började kommentera. Det var ju att man ser ju spelet på ett helt annat sätt. Man går verkligen in Absolut. i matchen som att man inte själv spelar, för du måste vara så insatt. Ja. Så jag tycker ju verkligen att man får ju ett annat djup när man kommenterar. Alltså faktiskt att man lär sig väldigt mycket av det. Verkligen, verkligen. Det var ju också någonting jag tänkte när jag fick förfrågan. Jag bara, men det här är ju superbra. För att när jag inte spelar eller prackar, och liksom, då kan jag få lära mig på andra sätt genom att casta. Så, ja. Ja, men lite snabb då. Om du fick bo på en karta i CS, vilken karta hade du bott på? Kanske, jag skulle nog säga Inferno. Jag tycker det är lite mysigt med alla blommor och Ja. vatten och allt sånt. Men det är väldigt kul med Inferno just, för det är så många också givna liksom dörrar och Ja. numrering. Så det känns som att man skulle faktiskt, ja, trivas ganska bra. Liksom på en liten fransk balkong där någonstans. Så. Ja, precis. Ja, men kul. Och då kommer du in liksom på att börja tävla och nu kommer ju också kanske covid-perioden lite när du börjar tävla mer. Det gör ju att många LAN stänger igen. Exempelvis liksom Copenhagen Games som ofta varit Ja. kanske det stora europeiska LANet för tjejer. Hur har den kanske förändringen varit sista liksom kanske 2 åren för damscenen? Tycker du är liksom att det börjar bli mer möjligheter för tjejer, eller tycker du det liksom går åt fel håll? Alltså det började gå väldigt dåligt där ett tag, när det var jättemånga tjejer som liksom bytte över till Valorant för att det var mera turneringar och allt sånt. Men nu de senaste månaderna så är det ju superkul med alla de här nya initiativen med den här ESL-turneringen och mera så att cash cups på ECE, alltså massa sådana nya initiativ, och det är ju superkul. Det tror jag liksom alla tjejer som spelar just nu uppskattar jättemycket. Så jag tror att det är på väg mot, det är på väg mot något bättre nu, men det såg lite illa ut ett tag där. Ja, men det är väldigt kul att höra och det är klart att det är viktigt på alla fronter att initiativen tas. För jag vet ju att det är betydligt fler tjejer som engagerar sig och vill tävla här än många kanske känner till. Jag vet att ni har en grupp på kanske 200 tjejer som är väldigt seriösa med det också i Sverige. Berätta lite om det, alltså hur diskuterar ni saker där och är det saker som ni försöker skapa tillsammans också eller? Ja, alltså jag vet ju att det är otroligt många tjejer som är intresserade av att liksom spela med varandra och lära sig av varandra. Vi ser ju på till exempel e-sportal, så det är massa så här tjej-gathers där man spelar när det är bara tjejer. Och så tror jag SBL håller på att starta något sånt tjejliga som ska vara för så här Sverige, Norge, Danmark. Men det är alltid kul att spela liksom mot tjejer, med tjejer. Absolut. Vi måste ju stötta varandra, såklart. Ja, men vilka steg tycker du det känns som de naturliga kliven kanske att ta om man ska se på utvecklingen inom tjejscenen? Så här, vad behöver e-sport-communityn göra för att det ska växa än mer? Vi kan ju prata om det internationella, vi kan ju också prata liksom om svenska scenen. Vad skulle du vilja se mer av? Jag rent personligen hade ju såklart väldigt gärna velat sett mera LAN. För att
Jag tror inte vi har något svenskt tjejlag. Men det hade ju varit otroligt, otroligt kul. Nu vet jag att det är inte, jag vet inte om vi riktigt har tillräckligt mycket spelare för att bara satsa på Sverige. Men alltså absolut, LAN hade varit superkul. Sen även typ ligor. Jag menar allt sånt liksom. LAN, ligor, turneringar. För att bara satsa massa på sånt, så tror jag att fler tjejer kommer se det och också vilja ta del av det liksom. Du spelar ju också mycket med, alltså mycket mixat. Så det är klart du spelar mycket med Svetater och Era liksom, som du hänger mycket med. Och det blir väl rätt naturligt att man gör det. Men för många tjejer kanske inte är lika enkelt liksom, att komma in i det här. Man kan jämföra lite med att komma in i liksom, ett grabbigt omklädningsrum och försöka ta plats. Känner du fortfarande att många har ju svårt för det här liksom, att känna att man kan gå in och lira med killarna, för att det liksom, finns en viss jargong? Tycker du att ja, det liksom förändrats, alltså, eller är det liksom likadant som det alltid varit? Jag skulle säga att de flesta, så som jag funkat, är att det är väl liksom i början och sen vänjer man sig. Men jag vet att det är många tjejer som liksom börjar spela och sen tycker det är för jobbigt för hur liksom kulturen ser ut på internet rent av, och liksom slutar med det, för att det är inte ofta att man har liksom fyra tjejer som man kan spela med hela tiden. Så jag vet inte om det har förändrats. Jag vet bara att jag liksom har förändrats, att jag inte påverkas av det längre. Men jag vet inte riktigt hur det har förändrats. Om det är mera, om det är lättare nu. Jag vet, det känns som att det är fler tjejer ändå som spelar på till exempel e-sportal nu än vad det var när jag började spela på e-sportal. Men ja, jag vet inte. Det känns som att det är lite fler tjejer nu i alla fall som spelar. Så det är ju kul. Och det där är ju någonting som jag bara liksom, jag mår ju dåligt själv av att höra alltså, och det är ju mer den här känslan av att man så här, man får äta upp det om man ska spela med killarna liksom. Man får äta den här skiten för att liksom någonstans känna liksom att ja, men, så här, det är okej, det gör ingenting alltså, om grabbarna låkar säga någonting som är väldigt opassande liksom, och man bara nonchalerar det liksom, att det ska liksom vara liksom den standarden som satt inom kommunen. Ja. Det är ju väldigt dåligt. Alltså, det är ju därför, ja, så här, det är ju verkligen, det är ju inte optimalt. Ja, därför är det så viktigt att prata om det också. För att många sopar under mattan. Jag tycker snarare liksom att man ska kunna sätta liksom mer press på killarna liksom att skärpa sig. Annars får det ju verkligen vara liksom hårdare mot att stänga av liksom användare. Och också att det ska kunna finnas bättre sätt att rapportera det, såklart. För det är ju liksom, likvärdigt med att man skulle gå fram till någon på stan och säga vissa saker. Och så, nej men jag menar inte det egentligen. Så här, men det spelar ingen roll om du menar eller inte, du har sagt det. Och den på den andra sidan liksom, skärmen kommer ju tolka det som sig bör. Liksom. Ja, nej men det är verkligen, jag tycker att det är, så här, det är viktigt att prata om det. Absolut, absolut. Och såklart att scenen, damscenen nu, jag ser ju också på att det händer ju grejer, det är ju så sjukt kul. Och att du också tagit så mycket plats för att också lyfta de delarna. Ni är många som gör det, och det är ju väldigt fint att se. Som du säger, e-sportal också, liksom, det är flera användare som är där. Och, till alla som lyssnar in också, men skärp er, eller hur? Ja, verkligen. Ja, men du spelar med Copenhagen i Flames och så kommit in i ett lag som satsar väldigt hårt. Jag vet att du har varit i som Köpenhamn och mediedagar och det är alltid så kul. Jag kollade på någon video med dig idag där du hade lite highlights från igår. Helt plötsligt poppar upp att någon hoppar upp i din rygg. Och det känns som att det är väldigt roligt i laget. Liksom. Ja, alltså absolut. Jag tror det är superviktigt att man jobbar på liksom, att ha bra stämning och allt sånt, alltså inte bara CS. Jag tror det är otroligt viktigt hur man är utanför laget också, utanför Prax, att man faktiskt kan lita på varandra och tycker om varandra, för att det gör att det blir så mycket roligare, och när det blir roligare så blir man automatiskt bättre också. Men ja, så det är kul. Väldigt taggad på det här laget. Ja, men det måste ju kännas som att så här, men Nu är det som att vara proffs. Alltså, nu är du ju proffs. Liksom. Du blir bjuden till Köpenhamn och får liksom göra de här grejerna. Ja. Och vad betyder den resan? Alltså, vad fick ni göra
där och då? Just där och då, det var ju väldigt planerat väldigt snabbt. Jag var tvungen att gå upp typ så här 4 på morgonen för att flyga dit. Så just Nice. nu på morgonen så var man inte jättetaggad, men när vi väl kom dit så var det jättekul att träffa alla. Liksom. Jag hade träffat två av tjejerna innan, eller tre av tjejerna innan dess. Men att träffa alla liksom, IRL och prata IRL, det är sån stor skillnad liksom, jämfört med internet. Och liksom, göra roliga contents, äta tillsammans. Ja, men bara lära känna varandra liksom. Ja men grymt, och ni har ju en riktigt skön lineup. Det blir lite internationell CS också. Är det annorlunda liksom sett till språkbarriären, eller var det en ganska enkel övergång? Alltså, jag skulle säga att det var ganska enkelt i och med att man är liksom van att prata engelska. Sen såklart, man föredrar ju alltid att prata liksom hemspråket, men jag skulle inte säga att det stör oss jättemycket. Inte alls. Nej, och vilka spelare är det i Copenhagen Flames nu då? Du kan ju dra line-upen. Du kanske kan säga, berätta Ja. någonting om varje spelare. Ja. Vi har då Jenkon som är också svensk. Hon är otroligt duktig. Hon älskar att springa på och är inte rädd för någonting. Ibland lite för orädd skulle jag vilja säga. Nice. Sen har vi Josefin som också gillar att liksom springa. Så där har vi två stycken liksom galna entries som vill bara kills. Hon är dansk. Hon är 18 år tror jag. Sen har vi har Ramsin som är vår AWP-are. Hon är dansk. Otroligt skicklig med AWP. Jag hade aldrig kunnat göra det hon gör. Jag förstår inte hur man kan ha AWP överhuvudtaget om jag ska vara ärlig. Och sen har vi Ager, eller AGR, som också är dansk och hon är våran IGL. Otroligt duktig, smart spelare. Jag var ju IGL innan men jag har alltid tänkt att jag inte har något problem alls att ge upp den rollen om det är så att jag litar på någon annan att vara IGL. Så det är jag verkligen inte, ja, men superbra spelare hon. Och sen jag är Lurk i detta lag. Ja, men det är kul att du som adapterar lite din roll. Alltså, du får ändra om lite hur du spelar och tänka Ja. lite nytt. Det är väl också en Ja. stimulans liksom. Absolut. Jag tänkte ju när jag fick det här offret så pratade jag faktiskt med han som gav mig offret för att jag har ju spelat i Flames tidigare också som IGL och då sa jag så här absolut men jag är lite osäker på hur jag är som spelare om jag inte är IGL liksom vilken roll som skulle passa mig bäst. Och han har ju kollat massa på våra prax och matcher och sånt och då sa han liksom jag tror att du hade passat jättebra som den här rollen. Och det är det liksom provat nu och jag i och med ett lurk-roll då får man ju liksom också använda sin hjärna väldigt mycket och spela liksom för sig själv och göra sina egna plays. Så jag tycker ändå att det passar mig superbra. Så det är kul. Ja, grymt. Och har ni satt upp den här målsättningen för 2022? Ja, vi har skrivit upp dem. Jag är så dålig på det här. Men vi har ju. Vi vill ju. Vi skulle spela det här Copenhagen Games, men det blev ju cancellat. Men det är ett annat LAN i Danmark. Jag kommer inte ihåg exakt vad det heter. Som är om ungefär en månad. Som vi jättegärna vill spela och göra bra ifrån oss. Det kommer bli intressant för att det är några i laget som aldrig någonsin spelat på LAN, så det är alltid, hur det än går så är det alltid en superbra liksom, erfarenhet. Och sen så kommer vi börja spela ECIA, tror jag. Men ja, vi har några mål, jag kommer bara inte exakt, jag är så dålig på de namnen på turneringar och sånt, så jag vet inte exakt. Ja, men det är bra att det är många turneringar i alla fall, så att man har mycket att se fram emot. Det ska bli väldigt kul att följa. Jag vet att ni spelar och tävlar mycket. Liksom tar alla chanser som kommer Ja, liksom precis. ens Vi väg. försöker spela alla officials som vi har liksom, möjlighet att spela, där alla kan. Och ibland spelar vi, har till och med spelat mycket med liksom, stand-ins bara för att kötta de här officialsarna för att komma in i det och liksom, få rätt mindset. För att det är ju skillnad att pracka och spela officials. Man måste ju lära sig båda. Ja, alltså det är ju en väldigt stor del oavsett vilken sport man håller på med, att bara lära sig att tävla. För det är ju verkligen skarpt läge, och alla känslor som finns kommer att komma, och man vet inte om man kommer
våga göra saker mer på pracka, Ja. som du säger, liksom att ibland kanske man gör för mycket, ibland kanske man fegar för mycket. Ja. Men det, jag håller med liksom att det är väl kanske många lag som också är på den nivån att man kanske inte vågar. Är det lite så på damscenen också, så att till svensk CS då, liksom att finns det många lag som vill ut men kanske inte, ja, vänta lite för länge liksom att börja tävla? Ja, så jag skulle säga att jag har hört det i alla fall i andra. I det här laget är väldigt klart att det är jättemånga som är liksom taggade på att spela alla liksom tävlingar som vi kan. Men i andra lag som jag haft har folk varit lite mer så här, men vi borde pracka först och tävla sen. Men tävlingen är ju liksom, man måste se tävlingen lite som prack också, känner jag. För att det är två helt egna, eller två helt olika saker egentligen. För att kunna göra bra på tävlingen måste man ju pracka, men för att kunna göra bra på tävlingen måste man även tävla. För att för folk spelar annorlunda, du kommer kanske spela annorlunda. Så. Ja, precis. Och där är det ju skönt att ha en organisation bakom sig som har också mycket erfarenhet, som också jobbar med kanske flera lag. Man kan ta mycket värde av varandra. Man kanske lär sig lite mer så här, runt träning också. Pratar ofta liksom att det inte alltid bra liksom ligga i röd zon och alltid liksom spela för att vinna, utan man måste ju också bryta ner spelet som ni gör också. Så här, man måste ju våga testa saker för att bli bättre. Är ni väldigt liksom analytiska så, liksom, eller hur avsätter ni liksom era praktsessioner? Jag skulle säga att det är väldigt mycket teori, lite mer än vad jag Kul. hade önskat egentligen. Men det är väldigt mycket prat om, till exempel efter vi haft en official så pratar vi väldigt mycket om den official, saker vi måste förbättra. Det kan vara liksom att vi pratar i en och en halv timme bara om det gamet liksom. Och sen inför en ny map så är det också jättemycket pratande. Så det är, ja, mycket teori, men det hjälper ju. Nej, men det är ju väldigt viktigt, och sen också kanske hur man avslutar en dag. Jag tror många kanske bara lämnar liksom ifrån en träningsdag och känner liksom att antingen man är nöjd eller så är man väldigt missnöjd, men man bara liksom, ja men vi ses imorgon då. Istället för liksom, ja men prata ner ordentligt, känna liksom att ja men nu laddar vi verkligen och känner oss hungriga imorgon, liksom vi ses 16.00. Att det är många som kanske snarare liksom gör betydligt eller allt för lite och väldigt engagerad i början, att man har liksom den här standarden och liksom åtminstone kanske avsätta men typ en timme per dag. Det känns ju lite baseline nu för tiden, att prata med lagspelare. Många lägger ju betydligt mer timmar än så, såklart, men även på liksom en juniornivå, om man säger så, när man är på väg 16 till 18 år gammal, kanske man borde lära sig lite strukturerna. Ja. Ja, men väldigt kul att följa den här resan under året. Jag tycker att det är så kul att se när ni är live och pushar väldigt mycket sociala medier. Någonting som jag också tycker är så sjukt viktigt är just, man måste ju bygga sitt brand, måste synas. Ja, precis. Och det märks verkligen att jag menar, när Copenhagen Flames spelar, då vet man att ni ger järnet. Sett till elitserien då, jag vet inte hur mycket du följer liksom den här säsongen och hängt med. Såklart du träffar ju ZTR ibland, kanske har bra koll på Ja, dem. jag skulle säga att Young Ninjas är väl det laget jag liksom hejar på och har koll på mest. Och sen är det ju även intressant med det här med JVs lag. Gamebutiken, ja. Ja, precis. Som jag tycker är lite kul att följa, för att det är ju intressanta spelare där liksom, bra spelare. Ja, men jag har inte följt det liksom så att jag följer varje match, men jag har lite koll på alla fall. Såg ni Gamebutiken mot Dignitas häromdagen? Nej, faktiskt Ja, de inte. lyckades ju vinna där med typ 16-12 eller någonting. Det var... Jaha, oj jäklar. Ja, Ja. så det är ju verkligen så ett lag som är på framfart. De mötte också Copenhagen Flames-laget. Det vart ju typ, ja, 2-1 i kartet till Copenhagen Flames, men det var väldigt jämnt. Och Det är ändå. Flames tycker jag ändå är så här, det är ett lag som kan på här sidan liksom komma topp 5, alltså på många event. Det märks ju som att du är en organisation som jobbar hårt, ja, åtminstone sett till teoretiska timmar. Ja. Det är hos er man ska köra upp och göra teoriprov liksom. Ja, precis. Ja, nej men
Ja, men lite kort diskussion om det. Så om man pratar om damscenen och herrscenen, vilka spelare tycker du som börjar damscenen då, så här, man ska hålla koll på som är på väg upp? Så att du nämnde en som var 18 år, var i ditt lag. Finns det många Josefin. svenska tjejtalanger så också? Bra. Oj, hör du mig? Ja. Ah, jag tror jag råkade muta min mic. Jag har inte superbra koll på tjejscenen i Sverige. Jag vet lite så här namn som kommer upp som jag vet från e-sportal, som jag liksom har mött på e-sportal, liksom sett spela där, som jag ändå som jag ser potential i. Och det är ju Monkey och Mills. Ner var det. Gud, jag är så himla dålig på namn. Ja, men Jag det är riktigt dålig på två namn är ändå tillräckligt om man så, och det Ja. och varför liksom de spelarna, är det liksom för att de skjuter stenhårt eller? Ja, alltså man kan se potential i alla fall, och det är superkul. Det verkar som att jag har inte spelat jättemycket med dem eller mot dem, men från det jag sett så är det ändå de pangar hårt liksom, så det är kul. På herrscenen då? Känner att det är några Up and coming. up and coming. Jag måste ju säga han Mail, för att Ja, just det. han är så himla himla Tonåringen. ung, och jag har ändå sett liksom, jag castade det Omen-finalen eller vad det var, och då pangade den på riktigt mycket. Så det är ändå kul att han är så ung och spelar så mycket och är så liksom engagerad. Det är väl ett namn som kommer upp lite sådär spontant. Ja, precis. Och där känns det som en kille som verkligen liksom redan nu lägger kanske rätt timmar också. Inte bara så här, men jag ska bara spela liksom, utan det finns ju ett syfte bakom det. Ja. Så det, ja, det är väldigt intressant. Han spelar ju Goodfellas akademilag. Så kan nog göra väldigt mycket i år. Nej, men superkul samtal med dig, Tilde. Och det är alltid roligt oavsett och man får göra en castgrej eller Path of an India tillsammans med dig, så har man ju lärt sig mycket. Och det känns som att det kommer vara ett kul år 2022. Absolut. Det absolut, absolut. Då tackar jag så mycket för idag helt enkelt. Så får du ha en Tack fortsatt själv. fin dag och lycka till med satsningarna. Tack så jättemycket. Ha det Ja, bra. hej då. Hej.